maschera con la tombolina della Salunga. Kolla hur han hoppar. Arnold och Theo. Theo är mer lugn tydligen, ingen vanlig hund. Och vi är i parken, ganska många. Och Arnold vill ha på. Se! Ciao ciao! Dai, dai Maria! Theo beter sig som att han har bajsat, men han har inte gjort, hoppas jag. Vänta, stoppa med skor. Aj. Han vill inte gå i hundbajs. Nej, Theo. Non voglio care. Aj, aj, aj. Theo, vill du inte leka? È buono, tu andata a fare, non ce l'ho. Gud vad han kan hoppa, det är helt sjukt. Kanske ska säga hejdå. Ses i bloggen!